Welcome to a new type of video making for IELTS and players to learn to get a new insight of the game. This one will only be in Swedish, but later on I will try to get to everyone. More of this content will come. I do hope you enjoy this first one. Hype spelar med Grisamit. Ska inte sitta kvar. Nej, sitt kvar. Deploying decoy. Ja, det känns inte kul bra. Ska vi pusha på B? Eller pusha på B? Spelar bara retake, ja, eller? Yes. NOP, de spelar defensivt B, två stycken. Längst bak i B. Smoke, fly away. Flash också. Tror du kan bli fake? Fake! Fake, tre mot B. Bomb ner då. Toy! Men ska jag hjälpa till att spela vid mitt? Två B, en mitt. Två. Ja. Gris, Hype spelar mot Carr. Greaser, fan jag vet inte ens vem som spelar mid. Jato tror jag. Eller var det... Nej, jag har Hype som ska köra ja. Jag kör Carr istället. Jag kommer mitt nu. Hype är okej. Jag kan fortfarande inga av er röster alltså. Nej, tror. Nej, men gör det bara. Jo då. Alltså de kommer säkert göra någonting på... Kan du pusha mer på B? Vänta, pusha B tillsammans. Vi gör boost. Vi kan komma på C. Nej, det är inte värt det. Jag har inte tid för det. Helt vitt. Nej, det är A. Japp, ingen B. Uppe på röda. En mer. Där vill jag, okej. Jag kan bussa upp. Mitt sajt med Technius. Planta default tror jag. Nej, jag har min. Sight. Han är uppe på. Får oss upp, vi stackar då. Greaser följ med B så kör vi aggressivt. Nästa rum vi stackar. Ja, vi ska pusha aggressivt. Vi måste få med lite mer info från honom hörni, tidigare. Vi kan inte så statiskt. Yeah. Gå av med dem, Jato. Skitlig flash, okej, bra. Pusha för långt. Ja, jag är dinkad. Jag är helt dinkad. Pusha ja. Men du pushar så långt. De bara väntar på dig nu. Jag kan inte hjälpa dig alls. En garage, en till garage. Nej, det är inte toxic uppe nu. Skit på i mynt, de har bättre vapen. Jag rostar ber också. Vad fan alltså. Vi. Är B? Jag har ingen aning, jag vet inte så vad jag blev skjutsänkt ifrån. Kolla mitt då. En garage. Kommer vilja springa in på en sätt så ni vet. De lyssnar på footstep så försök inte steppa när du går och hoppar. De tar mitten, de måste mota på. Trevligt. Ja, de är korta eller vart går de? Kör, kom B, aa. Ja, det är. På in i site nu. Site. Taggat 50. Han till flash 2 för. Missa A-kom. Allt med liv. Full echo. Riktigt lag med de där bilderna. Gå valla normalt igen. Men Hype. Jato och Hype kom med på push hur vi skriker tillsammans. Resten går normalt. Vad ska jag göra då? Där du brukar gå, Greaser. Ja. Tror du lirar Highway? Vad bra, Greaser.
på en boostad, en boostad. Ja, men nu. Jag rushar B. Nej, de håller bara default just nu. De väntar på att picka av oss just nu. Jag går in i connector. Akta en boostad, Grease. Ja, han gick upp nyss. De pushar boost, de skjuter ut vänt. Det är väldigt efter en defensivt connector, jag ser inte om de går in i vänt. De droppade boost. Inget av mig. Rötter. Kommer B. Kommer B. Ja, B, B, B. En mid. Vad dödade han min, det är hennes. En sight, en. Han smockar inte så low. Pipe, alla var. Nej. Köp vi upp? Ja, ah, Greaser. Får oss upp. Greaser, ja, spelar Highway. Ja, då går det A. Hype spelar mitt. Jag ska köra lite aggressiv på B. På Toxiker. Greaser? Ja. Mm. Går du B? Ja. Gå B du. Jag ska vara lite aggressiv. Spela Highway åt dig här. Jag håller bara på sist nu. Flashar av mig. Pikar du boost eller? Ja, håller bara boost. Ja, menen. Följer med dig. Dinkad. Garage. Bra garage. Laying down smoke. Jag håller aggressiv angle på B. Skit i smoke mitt. Vad smoke okay. Ta? Flasha framför röda. Flasha. Rotta, rotta. Där de smakar B. Ja, de har inte kört in, de fejkar det. Bombe B, bombe B. Dömigt. Har vi flashes eller nits? Jag har inget. En väntar du med en main. Vi hade inga nades alls. Jag peakade med low. Pusha low nu. Ingen är low. Skull low. The fuck. Han är bakom, bakom. What? Ah. Oh shit. Och han peakar igen, vad dum han är. Full Lecco. Kan vi alla spela mitten tillsammans? Jag smakar mitten. Du läcker, vi får 3400. Kan någon boosta? Boosta 4 stycken med. Du kan köpa upp pistoler. Jag smakar mitten. Jag kör någon på bryr, jag kan boosta er. Ja, ja, ja. Flashar. Jag går och håller A. Två där, en är låg. AVP är låg. Han är ute mitt. Smoka. Dinkad mitt. Han är utan. Han var noll B. På utan sig. Mitt och blott och mitt. Nice, det var så snyggt. En kommer till sight. Bakom dig, bakom dig. Snyggt. Ja, minnen. Nej, snygg eko. Riktigt bra eko. Jag droppar haven åt dig. Jag fick upp en AVP. Jag smokar av mig en 80. Yes. Jag är sen med. Jag smokar. Jag gör det. Det är gapen i smoke. Håller garage. Smokar mig. Kolla om de är toxic. Då kommer execute på site. Kan vi... Reserve. Ja. Vi får kolla om de är toxic. Ja.
Kan vi pusha Squeaky, Rosa? Flasha av min. Kan vi pusha Squeaky? Yes. Han är bunden som respawnar. 3, 2, 1. Squeaky clear. Flasha mot av min. Smoke B. Smoke mitt. Två smoke mitt. De går ut mitt. Hitta B troligen. Inget mot alls. Vi kan lika väl vara safe då. Flasha the highway. Uppe roof, uppe roof död. En jag flashar mitt. Bomba, bomba, bomba. Kommer vi hjälpa B snabbt. Flash. Headshot. En är boostad. Vad sa han? Mid är. Bomb has been planted. Double sight. Jag kommer från höger. En headshot. Flashar ut. Flashar, flashar, flashar. Mitt på site. En AV kanske pikar. AV där, sista site. Snyggt. Därför. Jag kan dra AV. Kan jag dra om AV den här rundan eller? Fan, Grisa, jag märker inte hur god, säger jag. Nej, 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 det är mitt fel. Jag tog för lång tid. Boosta event nu på B. Droppar AV. Han har råd med dropp. Droppar jag. Tackar. Kanske ingen om kommer kunna droppa den. Jag kan droppa. Jag ger hype AVP en hand. Let's go, let's go! Jag kan hålla min. Smoke inte mig ändå speaker, men det går. Vill du ha flash? Vill du ha flash? Nej. Amen, amen, ja, död, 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 död. Död. Flash, shut up. Han är ute. Han är ute. In amen. Åh, fuck, så. Bomben A, B, A. Ja, bomba. Enter for. Ja, A, A, site, A, site. Quad, skadad. Ja, nades. Ja, jag kan lägga flash. Ja, kör. Yo, det är kul. Quad. Ni måste fokusera på att använda nades eller spela tillsammans nu. Ni kan inte låta gå för killen så där tre gånger om. Ja, veka fullt. Kan vi stacka av faktiskt? Okay. Rero lägga flash. Steppa inte på sidan. Vi ser bara låta dem gå in och skita om du låter dem om låter som gå B. Verkar vara bra. Jag försöker vilja splitta. Vilken? Hjälp en mid, hjälp en mid. En mid, eller om... Flashar av mig. Smoke, den där pikar. One main. Den är tinkad. Håll ute sites. Allt vapen. Det var short. De hör er steppa, jag vet inte om de kanske... Flashar det? Oh. Nej, rör det. Tror hon kommer vilja gå för B. Hon har kvar. Det är B. B steps. Leta bara efter vapen just nu, hörni. Vet. Där har jag en grus. Den kommer troligen spela mot mitt. Jag har den. En sitter under häven. Back of checkers. Se om vi kan få dem på exit hörni när de springer. Toxic. Du ska gå för exits. Gå för exits. Vi ser fuck you, det steppar så. Två i B-men, två B-men. Köper du? Oh, schysst, Grise. Fan.
De visste att jag var där uppe ändå så. Ja, men de pikade i mig. Kan du boosta vent? Kan du köra 3B och boosta vent? Kör på vad du kan. Och så kör vi solo och så en mot highway. Kör på det. Jag kan boosta vent. Ah, hi. Okej. Smoke mid early. Jag har en fan. De går ut mitt. Ja, du har inget hjälp ännu. Boost och under. En boost, skadad. En boost. Highway, ja, han fick mig på. Highway, han var highway, relax. De kör nu. Planta. Bara spara. Skit i healthcare om vi inte har mycket pengar. Vi måste försöka spela mer samsamt tillsammans. Men att du pushar mid är jättebra, men du försök hålla dig så du kommer samtidigt som mate så du kan ha en backup där snabbt liksom. Vi ger dem... Du kan ha dem liv flasha på. För vi ger dem här entry pickerna och det är det som gör att de vinner runden hela tiden. Vi får oftast refragga, men det är liksom så får de refragga direkt också. Köper upp nyx runden igen då. Bort mitt då. Jag kan boosta. Nej, jag kan boosta. Är nu uppe vid highway, akta. Där. Ligger Aka bakom dig. Highway 2. En dinkad highway. De pushar upp. De flashar det. En dinkad. Två highway, bomba highway. Bara spara ner någon sen. Så har du extra pengar nästan. Ryset droppar av en type. Nu kör ni 3 mot B så boostar ni vent igen. Hype spelar i Z där. Eller smokar de av Z? Nej, let's go. Nej, de har också med. De sätter den i sandbags varje gång. Ja, de flashar. Ja, jag smokar. Mm, ja. Greaser? Ja, oh, highway, fuck. Sandbags tror jag. Fan, vi tar kontroll över B-main då. Du är helt solo turbök då. Kan du flasha in med A-main orange? Ja. Flasha? A-main. A-main är helt tomt. De var i mitt nästan allihop. Kan lämna A, eller om du bara håller mot highway. Ja, det var två stycken. När ni pushar B, tänk på inte pusha för långt. Det är när ni pushar för långt, då är det alltid dåligt. Vi kan försöka om vi får en pick, annars kör vi bara backa av direkt. Mitt roof är han på. Han är undervänt. Död. Har vi flash event? Japp, jag flashar event. Jag tar två stycken. Pusher. Pusher, jag tror jag. Ja, undervänt. Oh my lord, att vi sprang jävla. Vi köper upp fullt. Statics kan droppa en faktiskt. Jag vill att vi ska ha fokus på min nu. Så Greaser hype och jag går mitt. Jatto och Relax går... Jatto kan du gå A. Relax går B. Smoka mitten. Flasha boost. Två av mig. Flash på B.
flashar mitt. Åh, min smoke B. Plus mitt. Kan du resmoka mitt? Bomb i garage. Kan du, ja. De såg mig mitt. Bomben ligger i garage fortfarande. De bara letar efter fix. De målar ut mig. Okay. De vet, nej, nej, vänt. Kan du flasha BM? Flasha BM? Flasha BM om du kan. Ja. Bomb. Yeah. Bomb där. Två stöpen blir ut orange. Pick upp bomben. De tror jag att de backar. De håller bara just nu, tror jag. Tror de fortfarande håller, hur det? Jag kommer tillbaka sin vänt. Har du flash, Orange? Ja. Flasha BM in det. Flash. BM in clear. Det är död. Nej, BM, what? Han pushar in. Och de satte den på taket. Bra. Nej, det är jättelate. En lag. De har inte tid, de har ingen tid. Ingen tid. Göm er. Ekt. Både ni droppar och jatt och kaj. Ja, det är grej. Jag fattar inte. Är du relax? Ligg i ljuset. Jag ligger inte. Jag har inte. Ja, jag smakar. Jag smakar. Smak som är inte. Jag kommer gå ut med inte. Flasha mitten. Jag släpper bara jag. Flasha mitten igen. Jag bara släpper också här. Ja. Pressure då. Någon pushar. Målar här med. Ja, de pushar. Okej, okay, rotar. Nu måste vi försöka vara infall utan att bli pickad sådär. Alltså. Jag kommer B. En mitt. Har du flash, relax? En pickar B min. En jag har flash. Ja, flasha B min. Bomben ligger. Ja. B min, han lever. Kan du flasha igen? Nej, han vill inte pika så vi backar till mitt. Ja. Han är i AB men låt han inte få piken nu på dig. Jag kan inte se. Jag kommer mitt. Död. Mer. Håll på då. Jag håller. Håller mitt nu. Jag håller boost just nu. En lobby. Boost! En lobby. Sista boost. Hör flash. Boost. Han är nere. Krossar. Ja, jag fick så jävla lite flash alltså. Lite Kids. Flash, vad menar du? Jag fick en över helt vit också. Nice. Jag lägger. Det behöver oss. Nej. Jag drar och pickar B med HVP. Kan någon annan ta middag? Ja, smakar av mig. Jag kommer mitt med den. Flasha mitten. De flashar på också. På flash A. Okej, okay, jag kommer. Målar framför sig. Jag vet inte. Är bomb där eller? Tror jag vet inte. De är på sajt. Trycken. I smoken hörni. Skrik igen. Oj. Sista kanske. Okej. Okay. Tror jag. Ja, jag rotar B. Jag rotar B. Han springer B. Stanna en A, en stanna A, en stanna A. Nej, ja. Jag rotar tillbaks. Han är 50 sekunder.
Ja, nej, men åh, jag rottar. Nice. Prata när ni rottar. Slutar jag rottar över så mycket. Nej, jag sa att jag skulle stanna kvar på oss. Ja, en, och sen rottar jag tillbaks. Och så rottar du tillbaks samtidigt. Jag vill splitta upp mitt greaser och hype. Jag vill boosta det båda. Jag smakar av sätta och flasha ut det i mitt. Resten av oss tar av min kontroll. Och så splittar vi av. Kanske Kevver. Då kanske vi behöver Kevver. Vad är alla förhållanden? Vi tar det. Ja, så vi kan ta det. Vänta på flashen, vänta på flashen. Ja, flasha mitten. Kommer han med mig? Higher. Flasha mitt, flasha då. Ja, om du kan, bara skulle smaka. Multiple car. Ja, två med car. Han fick med car. En NBK, NBK. Bomb ligger, bomb ligger. Jag har car. Bomb ligger. En är car. Har du den? Akta av main. Jag kommer nog dö. Data för av main, håll av main. Highway car. En på highway. Han var höga. Snyggt. Bra jobbat. Tänk på att när du stod så långt åt höger ser de din skugga. Jag har tänkt på det. Ja, det beror på om spelaren har på skugga. Ja, vi köper upp. Kan vi crisscrossa oss mot mitt? Och sen går vi alla mot B och håller tillsammans. Kan de bara köpa en smoke och crisscrossa smoke mitt med mig? Jag smokar höger sida. Ja. Yeah. Vi håller B tillsammans nu, gå in klubb. Stoppa inte, stoppa inte. Håll tillsammans. Man har köpt upp sig. Ser ingen. Vänta ut smoken. Jag borde inte gå först, jag åker. Jag poplar sig sajt. Den smoken är borta, så flasha. Flasha! Headshot clear. Helt vid. Vänta clear. Fire. Lower truck. Höga. Okay. Planta på BMA. Ställ inte på sight hörni. BMA. Done. Flasha BMA. Higher. Han fick mig BMA alltså. Higher, higher, higher. Han har scout. Higher, peak, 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 higher. Han är ett höga som fan. Ett skott. Dasha. När vi tar sightkontroll, ställer inte alla i sighten. Det är det värsta vi kan göra. De kan forsa upp oss som de nästan gjorde. Bra runda i alla fall. Kan vi sprida ut oss? Hype. Och ja, då kan ni hålla mitten tillsammans. Skulle du relax, håll av main. Yeah. Håll mot B. Vill du att vi bara håller lobby håll. Eller vill att vi är ute? Nej, håll lobby. Akta av boosten också. Pushade B. Två pushade B. Gå A. Gå A. Pusha tillsammans. Det kan lägga små. Skiter du då? Jag håller kvar dem bara. Pusha tillsammans allihopa. Jag är här också. Smokar av car. Nej, det är short. Smoka backside. Ta kontroll tillsammans. Gå upp och flytt. Nej. Hej då. Alla fyra. Stant för mig. Visst, jag kanske kan baka. Lite så, en kar. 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 Run. Hype, du har inte av än, nej. Nej. Hype och Gris, jag vill boosta dig båda igen. Jag smakar av sätet och så vill jag klara mitt tillsammans. Resten av det kan ni gå mitten bara. Vänta på att jag kallar ut er när de är uppe i boost. Jag kommer att flasha ut er boost också. De har smakat mitt. Hoppa upp. Hoppa upp. Gris, hoppa upp. Akta, vänt. Jag flashar ut nu, var redo. Push ut. Flashar. En whitebox. Flasha white box, flasha. Smoke white box. Miss with an A. Vi jobbar tillsammans. Två där, de pikade. A
Akta, han bästa vänt. Gå B tillsammans nu. Flashar då. Det är en A, en B. Gå B tillsammans. 13 och B kör in först. Han är lower tror jag. Molla lower. Höga, höga, höga. Molla lower. Vill sköta inte sen. Sajten borde vara klart. Planta för B med. Han kan sitta så bredvid om man vill. Håller från toxic nu. Pushat ut lower. På två. Okay, ja. Till en typ. Till lower. Hör flash. Han har sajt. Hör flash. Flash här. Han som har hållit ett år. Han är inte, han är inte på. Den är dålig plantad. Jaha. Oh shit. Ja. Ja, nu är vänster. Prata vad ni plantar den för. Det ska ni göra helst till mig. Ja. Ni kalar vad ni plantar den. Kan jag droppa någon eller? Det ligger bakom marken. Hi, du har AWP eller? Jag köper. Ta AWP. Det ligger en AWP över grisen. Han överlevde. Sista killen överlevde inte för runa, right? Hej. Sista killen överlevde inte för runa, right? Nej. Nej. Grisen, gå och gå av main. De är inne av mig. Tre stycken, gå B, gå B. Alla går B, alla går B. Alla går B, tillsammans. En är låg. Ska vi gick i två? En på sight, tror jag. Nej, börsar, jag backar, jag är låg. Flashar. Jag plantar för. Jag spelar jättevass, jag vill inte förlora av den. Håller fortfarande från dumpster. Vår lira för exit, akta. Vi springer ut tillsammans, kan vi ta CT lägre kontroll? De hade inte kallat så jag behövde jaga mig. Ett tåpa! Nice. Kan vi execute bara tillsammans? Greaser, hype, relax, jatto, alla av mig. Jag kommer smoka av quad, jag vill ha en smoke truck och så kör vi ut tillsammans. Jag kommer flasha efter den andra quad. Jag kan smoka ut. Molla in i sajten sen. Den kommer landa framför sajten. Jag mollar den, okej. Ska jag smoka ut den eller? Nej, okej. Okay. Målla kåkligt. Har ni smokat truck? Ja. Nej. Ja. Smoka truck. Smoka truck. Ja, ja. Flasha ut. En kvar, en. Planta för av mig. Jag tror han är. Ja, han fiker. Oj jävla. Hörrni, jag vill ha tryck som åker. Ja, vänta. Jag vill ha tryck som åker på dräkten. Vet ni hur du lägger den när den smokar uppe i av mig? Ja. Mm. Då vill jag att ni skulle lägga den på dräkten. Kan vi crisscrossa smoke mitt? Så boostar vi igen. Jag bara köper upp fullt så vi köper upp igen. Jag vill boosta 3 pers. Smokar höger. Vi har en smok vänster. Vad gjorde han? Snabbt kan man packa. Kan man låta. Har du smok? Eller du kan inte. Nej. Där kör vi. De dubbelmålar här. Vi kör dem inte. Akta. Okej. Ja, du fick en av mig. Ja. Kolla. Nej, det var Vinebacks. Snyggt. Vinebacks död. Sen har vi på B. Ja, gå. Kan man boosta för mig på whitebox, eller? Ja, okej. Relax. På white. Det är inne av mig, min bomb. Nej, pikade korta. Ja, han är sight, AWP. Har ni flash? Eller mollo? Han är Z. Jag har flash. Kan du molla eller flash utan? Vänta, jag är blind.
Kar? Död. Har vi nere i kar? En till kar. Flashar. Inte röppet. Ja, jag failar för flashen. Har du flash? Nej. Den är fortfarande kar. Jag var högsida förut. Ja, jag kan ta den. Det är en till om du failar flashen tidigare. Dropp bakom, 3-1. Hype, kan du gå och be mig greaser? Jato, kan du crisscross oss mitt med mig? Relax, kan du hålla bakom bara i början? Vi resetter han kommer köpa pistol. Greaser, gå och be mig, gå och be. De kan vilja få oss upp alltså. Fem har överlevt, så lite. De hade sönder på båda sidor. Akta boost, Turlex. Hade de kevlar? Nej. Jag kommer lite bättre. Målar höga, kan vi smaka låga? Flasha låga. Okej. Jag har plantat över BM-en. Pusha igenom smoken, ingen är CT. Ingen har pushat. Bakom. Jag kan byta dig vänt. Nej, shit, nej. Oh, jag kan bada nu. Hoppa upp nu bara. Ni behöver inte leta ni egentligen. Nej. Om inte, de hade ingen kevlar eller hugrisar. Nej, ingen. Men de hade vapen. Ja. Jaha, vänta. Ja, ah, ja men de köpte upp ju. Vad fan? Jag trodde de var peckor. Du... Försök kolla ut direkt när Grease är. Jag hade ingen aning. Vapen, vissa hade ja, de får stöd upp. De kommer inte köpa upp nu. Kan du boosta mig snabbt eller? Ja. Grease är relax och Jatta kan ju alla gå och be mig tillsammans. Så hålla bara. Om inte kommer någon push, relax och Jatta gå av och kom mot A. Nej, Grease. Grease, du måste försöka lyssna alltså. Ser inget mer. Då pushade vi om. Akta sen till. Bara akta och... En till, be mig in han får raka om inte döda dem. Relax, eller... Rizzi, du har inte lyssnat 6 runder i rad nästan nu. Eller inte i rad, men 6 runder nu har du missat. Jag gick ju be förra. Inte för förra. Ja, men inte i rad. Kan vi gå default då med Greaser och Jetto och RWC och Relax? Ja, men... Jätte och hejpigt. Ska jag bomba på mig eller ska jag lämna den någonstans? Droppa den bara. Ja. Kan du inte veta var den är, droppa den bara, Carl. Den är push, är close mitt. Han kan ha hoppat upp. Ja, han har hoppat upp. Ja, han är uppe på den här grejen. Han är över. Håll den. Högre, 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 högre. Håll upp boost. Eller håll upp, håll Squeaky nu. Kör den upp och ner. Flasha på. Squeaky helt clear. Akta buss. Jag lämnar skrycka i. Hype, kan du komma och ska bussa dig mitt? Jato, kan du komma mitt också så vill du bussa dig båda? Flasha ut dig, kan du ut om mitt? Jag tar med en bomben bara lite närmare. Pika inte ännu, ja. Han kan vara close. Hoppa, jag flashar ut dig båda. Flasha mitt nu. Jag flashar. Vänta, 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 vänta. Japp, yep, så jag håller vad jag målar. Du får pick mitt så jobbar vi av tillsammans. Jag håller bara white dock. Kan du smoka av quad? Eller har ni två smokes? Nej, ingen smoke. Det är ingen quad. Okay. Jag sa ju nej dot. Försök pusha upp mitt då, vi har 30 sekunder nu. Ja. Pusha in en av tillsammans nu. Du får död. Tight, tight. Planta en default. Jag menar. Sitt den. Pika. Vad fan? Jag menar, jag menar, Här är röda nu. Åh, snyggt fan. Va? Hur prickar jag dem? What the fuck var det där av honom? Typ gick smyg in i amen. Typ vann jag upp från den vita lådan.
Kan vi gå default igen bara? Hype, du kan komma till B och picka om du vill. Du har friheten att gå runt, det är bara att säga till. Jag flashar in i B då, jag flashar in i B. Ja, vad? Nej men, stoppig. Hade du någonting, såg du? Det är ju. Okej, kan vi jobba mitten tillsammans? Vi boostar bara igen. Ni gul och rosa då, kom hit. Boostar du bara. Jag kommer hålla på vagnar in. Jag kommer flasha ut dig så lämna dig. Inte ut, fan. Flasha mitten, nu! Nu hoppar över. Checka smoke och sätta åt dig. Låt mig gå pika och ett på. Airfroud och en highway. Okej, kan vi jobba till B då? Gå in i event hörni, allihopa. Jag kommer B med nu. Akta flash. Målar i höga. Kom in sight. Jag gick igenom det över. Nuta, nej. Planta på B med. Båda var CT eller? Tror det. Jag håller om över ut lower. Jag är redo att flasha höga alltså. Flasha höga. Såg inget. Lågat båda tror jag. Höga. Bra jobbat. Vi köper upp den. Hype. Nu går picka mot B igen. Kör alla default igen bara med hype. Greaser, nu kommer du inte ha... Greaser. Jag smockar av kvad i alla fall, ser man från reaktion. Kommer. Tror de uppe boost eller? Men tar de här eller? Nej, de kan pusha. De pushade checkers på. Tre stycken. Tre stycken checkers? Nej, jag hörde att många sprang in där. Okej, vänt då. Jag har många på, tycker jag. Ja. Jag satt Shroud igen. Flashen då. Se om någon pickar ut oss på aggressor. Annars går vi för B. Jag tror han rotade från B, han flashade och sen så bara sprang där. Jag tror på om pikar. Han flashade in så jag pushade in på A. Akta och stack. Han är MBK. Han fick A och wow. MBK den. Han är på site.